Ja, under torsdagen så startar uppsnacket inne på Stars and Stripes klockan 18.00. I KK Live är det intressanta gäster och vi ringer förstås upp vår tränare. Tillsammans ska vi jobba fram KK till seger mot Malmö. Kan du inte vara på plats, ja då kan du följa uppsnacket i Stars-appen eller på kkan.se. Allt detta live. Allra bäst följer du förstås dramat inne på Stars and Stripes. Har du inte redan bord, boka då på 0455 152 40. Vi syns inne på Stars och nu ska vi ta dem.